Hej allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalenderöppning. Idag öppnar vi inget mindre än MAC Cosmetics deras adventskalender. Och den här heter, det är någonting långt, Frosted Frenzy Advent Calendar. Den ser ut så här, förlåt, den är så jävla snygg. Och sen har jag inte öppnat med. Jag tror det var saker som föll ur, det var bara skyddspapperna. Kolla. Där är en, oj ni ser inte ett dritt. Kolla. Det är en, jag vet inte vad jag ska säga, det är en julgran. Ska jag göra så här så ni ser lite? Nej men alltså det är en, det händer något här. Det är en Frozen Frenzy, Frosted Frenzy, Shublubu på toppen. Och vet du vad, jag har köpt den här alldeles själv. Och jag köpte den på Kicks, jag betalade 2995 kronor. Lord have mercy vad den här måste vara bra. Jag förstår inte riktigt varför MAC jämt har så himla dyra adventskalendrar. Jag vet inte, det blir tyvärr så att MAC aldrig är värd liksom. Jag hade hellre tagit 3000 kronor och gått till MAC och köpt det som jag vill ha. Förstår ni, för de pengarna. Med det sagt älskar jag MAC, jag har jättemycket av mina absoluta favoritprodukter är från MAC Cosmetics. Och jag tycker att de alltid har så himla, du vet, de är så fina. Det har varit en sleeve över den här som jag slängde iväg. Om ni undrar hur den skyddas. Men den är så himla vacker och det är så himla kul koncept. Men tyvärr så brukar det bli lite underwhelming när den kostar 3000 kronor. Okej då, 2995, ni förstår. Wow! Hur som helst då? Jag länkar här nedanför om du själv är sugen på att köpa den. Älskar man MAC så tror jag att man kommer älska den här. Eller om man verkligen vill testa märket, för det brukar vara jättemycket bra produkter. Jag bara är lite skeptisk för att jag tycker att prislappet är ganska hög. Det är faktiskt en av de högre priserna på adventskalendrar inom, alltså från ett och samma märke. Förutom typ lyxhusen ni vet. YSL, Armani och sånt där skit som ändå aldrig är värt prislappet. Nu lägger jag den här ner tror jag. Och så öppnar jag lucka nummer ett. Och sen är det ju i varje sån här då givetvis. Fuck. Det här var svårare att sätta tillbaka. Så är det inlindat. Det här är inte ett lipgloss, det här är nog en mascara. Nej. Jo, det är deras MAC Stack. Och den här mascaran är en av deras lite senare släpp, den är inte super gammal eller vad man ska säga. Otroligt populära. Jag gillar också verkligen designen och så på den. Jag tycker om den här. Det är en riktigt bra mascara. Kul också att de börjar hela kalendern med en fullstorlek. Det gör ju verkligen. Alltså det är mycket fullstorlekar i den här, men som ni kommer förstå så är fullstorlekarna inte alltid jättestora. Det är därför jag tycker att det är inte alltid det är värt det liksom. Men ni får se. Jag ska försöka och inte dra förhastade slutsatser, för jag har ju faktiskt inte en fucking aning. Men det sagt, första luckan börjar jävligt bra och vi börjar med MAC Stack som är en av deras nyaste mascaror. Sit down. Jag kan säga också, den videon finns nog inte på min kanal än, den finns väldigt snart. Jag lovar att den kommer här i dagarna när som helst. Deras nya foundation är, den är så bra! Men vänta på den videon så ska ni få se. Här borta är lucka nummer två. Och jag stoppar in där igen. Jag ser här. Här är också något ganska stort. Det här är inte heller ett lipgloss. Oh, det är deras lipgloss. Det är deras lipgloss också i fullstorlek. I love that for us. Vi har fått den i en Oh Baby. Det är en, den är väldigt lik LO Cosmetics nya gloss. Jag har tyvärr bara rosa här. Det är det jag har haft på mig idag, fast det har typ skavts bort nu. Det här är då det rosa, men den som ser ut i den här förpackningen, den är väldigt lik den bronsiga som jag har släppt. Hejdå, älskar. Lipglassen ifrån MAC är så bra. Jag glömmer alltid bort hur bra de är. För att det finns ju så mycket bra läppglans, men de här är superior. Alltså de är så bra. När jag jobbade mer som makeupartist så hade jag så mycket lipglass i mitt kit. Cause they are amazing. Här borta är lucka nummer tre i hörnet. Wow, det var förvånansvärt enkelt att hitta luckorna på den här kalendern. För att de är så tydliga liksom. Silvret på det röda. Ytterligare en fullstorlek, okej. Jag kanske ska ta tillbaka min åsikt lite om att det här kanske inte var en bra kalender. För att jag tror inte vi brukar få så här mycket fullstorlekar. Alltså direkt, right off the bat. Det brukar vara mycket sen halvstorlekar på glossen och sånt. Det här är i alla fall deras Powder Kiss Liquid Lip Color. Och vi har fått den i färgen oklart. Jag kan inte läsa det där svarta på det röda. Jag tror, och jag kan ha fel på det här så jag tar inte gift på det. Ni får kolla om ni måste veta. Jag tror att det här är Devoured
by chili. Devoured to chili? No, det är någonting devoured och chili. Jag har haft den här flera gånger. Den är jättebra i alla fall. Den är jättefin. Gud, kan jag inte läsa. Jag ska se om jag kan göra så här. Jag är en som pensionär. Nu ska vi se här. Devoted to chili. För fan vad jag är bra. Man kan tro att det här är mitt jobb, hörni. Oh! Superfin. Den är verkligen wow. Det är väldigt, väldigt varm. Lite rostigare röd. Som är så vacker. På så många. Four. Fear. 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 Oh, lip primer eller? Jajamän. Prep and prime för läpparna. Och det här är alltså en... det är inte ett läppbalsam. För det liksom fyller igen typ fina linjer och sånt på läpparna så att läppen håller bättre och snyggare. Svinbra produkt! Och det finns många märken på marknaden, för det här har MAC haft länge. Alltså, det är utav de första MAC-grejerna jag någonsin köpte. Det är 10 år sedan liksom. Och, eller det är längre sedan kanske, men gud, jag är så gammal, det går så fort. Men, den här är så bra och det finns ingenting annat på marknaden som jag någonsin har testat som är riktigt så här bra. Det preppar läpparna enormt bra. Innan läppstift. Får också läppglans och sånt att hålla mycket, mycket längre. Kul! 4 luckor, 4 fullstorlekar. Jag kanske ska ta och äta upp min egen jävla hatt sen, hörni. 5 är här borta i hörnet. Det här är ett lippgläs i tub. Ja! Boing! Det här är det genomskinliga original lippglaset. Förlåt. Ifrån MAC. 15 ml. Pure Glossy Gloss. Det här är ett så bra läppglans och jag älskar också genomskinliga läppgloss. Eftersom du kan ha det på alla färger, över allting. I love this. Full storlek again. Wow, mycket läppprodukter dock. Och det är väl kanske det lättaste att slänga med en kalender kanske. Men 5 luckor, 5 fullstorlekar, 5 av dem är läppprodukter. Dock 5 olika läppprodukter. 6, det här är en läpphämna. Det kan jag säga. Snälla sår, jag behöver en ny sår. Nej, jag hade så fel, förlåt. Gud vad pinigt, jag skulle ha känt på locket. Det här är deras Brush Stroke 24 Hour Liner i färgen Brush Black, alltså den svarta. Jag tror inte att jag har testat den här. I'm sorry. Jag tror inte att jag gjort det. Jag älskar deras gel liner, jag älskar deras gamla dip liner, jag tror inte den finns kvar. Den här, it's staying with me, också fullstorlek. Shit alltså, jag äter upp mina ord innan. Det där med att den är dyr. Om det är så här mycket fullstorlekar i resten av kalendern, they are forgiven, så att säga. 7 7 7 7 7. Här då. Jag känner inte om det är ett rundat topp. Nej, det här är en kajal eller? Läpp, alltså, åh jävlar vad vass den här var. Lipliner och det har liksom som en rundad korp. Åh, jag kommer blöva där snart. Bara pyttepytte, men den var jävligt vass när man kom snabbt. Locken, läppliner, och jag har liksom ett rundat lock. What is this? Ooh, jag har inte testat de här heller. Det här är MAC Color Access Gel Pencil Eyeliner i Sterling Silver. Oh my god, till mitt nya hår. It's staying with me. Är det någon som har testat de här, de bra eller? Också fullstorlek för övrigt. Okej, jag ska äta upp min hatt efter den här videon. Var det 7 eller? Jag ska bara viga. Här borta har vi 8. I hörnet. Wow. Läppstift är det här, det kan jag säga. Ah, bullet. Det är deras original med, eller? Oh, retro matte. All fired up. Åh! Oh, det är riktig fuchsia, hörni. Gud, när jag hade svart hår. Nu har jag ju bara mörkbrunt, men när jag hade svart hår i alla dessa år, så vet ni, om ni har hängt med på den här kanalen länge, att den här typen av fuchsia är typ något av det sexigaste jag vet till mörkt hår. Mm! All fired up. Jag har faktiskt inte testat den här. Aj! Aj! Jag skulle bara ta bort något mellan tänderna. Jag slant. Mm! Gud, det är flummigt idag, hörni. Aj! Hur lär det nu? Jävla ont gjorde. Okej. Superfin färg, den kommer också stanna. Shit, pommes, jag kan inte bolla så här mycket saker. Det blir så här när jag spelar in sent på natten, hörni. Mm, inte är det. Flummig och fumlig och... Men ska ni få några kalendrar så är det på nätterna det gäller. Lucka nummer 9. Åh nej, det här är något utfyllnad. Åh nej, MAC, du var så nära i år. En liten skitspegel.
Förlåt, men det finns inte i min värld. Man får inte sälja en adventskalender för 3000 kronor och ha en spegel som har kostat dem exakt 50 öre att producera. Och det är att ta i. Supersöt och så, hatar också speglar förut som inte har något lock. Lägger den här i min handväska så går det inte att titta på den igen om en dag. 3000 kronor, jag ska inte ha... I don't want any fucking spegel. 10. Det här är också ett lipstick. Åh, runway hit. Också ett retro matte. Jag är lite chockad över att de inte väljer då att ta olika kategorier. Oj. De här luktar också drömmen. Alltså MAC har den godaste doften på sina läppstift. Och den har, de har aldrig ändrat den. Mm, det är den här vanilla cupcake doften. Okej, supersöt, ljusrosa. Alltså tänk er den här med typ mocka lip liner. Okej, superfint. Superkött tycker jag. Och det är 11 eller? Mm. Shit, nej det var 10 bara. Shit vad ont det där gjorde, varför håller jag på så här? 10, 11. 11 är här. Det här är en ögonskugga. Hoppas det är en special effect. Ja, det är Frost Satin Taupe. Det här är, deras frostformula är typ lite satin, alltså inte skimriga, inte matta, utan mellantinget. Och så är de ganska lågpigmenterade på bästa möjliga sätt. Fantastiskt enkelt att använda, går typ inte att göra fel. Och den här är ändå gullig. Gråbrun typ. Återigen, skulle passa väldigt bra till mitt nya, very smäckiga hår. Jag har en till här tror jag. Det är, vet du vad det är? Det är en, jag hoppas att det är groundwork, min är slut. Det här är en paintpot. Art Terra Peachy. Det här är alltså Pro Longwear Paintpot. Har ni varit på YouTube längre, på min kanal eller någon annans kanal i hela världen, så vet ni att paintpotsen är ljuvliga som en ögonskuggsbas. De torkar är helt matta. Och det här är alltså Art Terra Peachy. Gud, jag har inte aldrig använt den här. Den här kommer vara så fin att lägga som en basögonskugga innan valfri ögonskugga. De här sitter också genom fucking allt. Du kan gråta, slåss, göra... Slåss inte hörni. Sexiga aktiviteter. Du kan ut och springa, du kan gå på fotbollsmatch, du kan... You do you boo. Den här jäveln kommer inte gå någonstans. Jättesöt färg. Som jag tror att jättemånga skulle ha som en creasefärg. Eller bara över locket för att få lite färg liksom. Lägg bara på med fingret. Sen tar du en stor fluffig pensel bara och mjukar upp den. Som du skulle göra med en vanlig liten matt ögonskugga liksom. Very pretty, very pretty. Också perfekt att skära ut jag kan säga hur mycket som helst man kan göra med den här stackaren. 12. 13. Jag ser inte 13. Jo, 13 var lite för nära. 13 var här i mitten. Här är en burk. Ah, vi har fått MAC Hyper Real Skin Canvas Balm. Och det här är en hudvårdsprodukt som de släppte typ i, jag vill säga våras, men jag vill ändå säga höstas. För att tiden går så fucking fort. Men det är ett ganska, en rik moisturizer. En rik moisturizer som inte är jättefet, den är jättefin under smink. Och det finns ju en anledning till varför den heter Skin Canvas, den är gjord för att preppa huden inför smink. Och serumet i den här är sjuk. Och samma sak penseln som kom när de här släppte de här, också sjuk. Alltså de har jag köpt dem två, eller penseln har jag inte köpt dem, men serumet har jag köpt dem två gånger. Svinbra, så himla bra som under smink. Alltså wow, vilka bra preppade produkter. 14 har vi här, vad bra. Lip gloss? No. Jo. Lip glass. Åh gud vilken fin färg. Aldrig sett innan. De har så många färger i lipglassen och sånt. Och läppstiften överlag. Love Child heter den här. Den är typ lila med lite guld. Späckig. Sjukt fin. Älskar lila läppstift eller mav läppstift. Läppar generellt till. Till. Hösten och vintern. Herregud. Lucka nummer 15. Här har vi en penna till. Nej. Jo, det här är en kajal då, eller läpppenna. För att den är rundad i kanten. Så, kom igen! Så!
sår! Wow! Jag älskar att det var den. Alltså jag tog slut på min sår typ legit förra helgen. Det här är deras lip pencil i färgen sår. Det är en av deras absolut bäst säljare. Och ärligt talat så finns det inte en bättre rosa lip liner på marknaden. Alltså mängden sån här man har gått igenom i år. Den är som en lite djupare. Den är inte jätteljus liksom. Lite djupare, kallare rosa. Den är så jävla bra. Som sagt, jag gjorde på riktigt slut på min förra helgen. Och jag bara så här, gud, jag hoppas verkligen att den är i Mac-kalendern. Så slipper jag beställa en. And here we go. Där är fucking amazed boss. Och det är en jättebäst säljare, så jag är inte chockad över att den är med. Jag trodde bara inte att jag skulle ha riktigt sån tur. Jag trodde de skulle slänga med, du vet, mocka eller någon av de brunare, cork eller någonting. Nej, det är ögon var cork. Ja, skitsamma. Doesn't matter. Doesn't matter. Jag trodde de skulle välja en brunare typluring. 16, läppstift. Oh, glossy, är det lipgloss? Yes, lusterglass heter de, förlåt. Det här är lusterglass i Sea Sheer. Och de här, oh, vilken fin. Dock undrar jag om jag inte har den här där nere. Det här är en omformulering, eller ja, de släppte dem i alla fall relativt nyligen. Och det är superglossiga och lågpigmenterad läppstift. Fortfarande så att man får ordentligt med färg. Det är liksom inte ett färgat läppbalsam, men de är lågpigmenterade, det blir liksom inte färg, förstår ni? Och de är så himla fina och bekväma. Love. 14. Varför känns det som att vi öppnade 16 nyss? Det gjorde vi nog. 17. Oh, Giga Black Lash. Giga Lash Black. No. Oh. Okay, I did not see that one coming. Det här är en av de läppstiftformerna jag inte har testat. Det här är deras Powder Kiss Velvet Blur i Spice World. En riktig sån. Åh, luktar lika gott som original. Jag har inte testat de här. Jag tror att jag har en eller två färger nere som jag tänkte att jag skulle slänga med i en video. Men jag, nej, jag har någon till det förresten. Skitsamma. Jag skulle göra en Mac-video nyligen, men det blev inte av, för jag hade inte tillräckligt mycket av nyheterna som inte jag har testat. Den här är inte jätteny, men jag har inte testat den. Den här är också fullstorlek. Den enda minin vi har fått hittills är Skin Canvas Balmet. Spegeln räknas fan inte ens. Ögonskuggorna var det jag skulle säga, att vi har fått jättemycket såna här tidigare år. Och man är så här, det här är bara en ögonskugga. Det kanske inte är en, det kanske inte är en singel, alltså det kanske inte är en miniprodukt, men det är liksom inte en full size liksom. Förstår ni vad jag menar? Men den här var så rolig. Den här kommer jag också behålla. Vad heter den då? Spice World. Alla älskar ju det bruna lipsticket. Här var det 18. Ögonskugga, kom igen. Åh, vi har fått satin i färgen brun. Och den här är betydligt mindre satinig, ska jag säga, än den andra. Den här är mer en true satin. Och det här är en frost, som sagt. Så det här är verkligen en satin-satin. Inte skimrig, inte matt, utan mellantinget. Frosten är ändå skimriga, fast de har inga glitterkorn. Fin brun, neutral färg som jag tror att de flesta liksom skulle använda. 19 har vi här. Oj, oj. Läppstift igen, nej. Squirtgloss? Nej, som tur kan vi inte ha. Nej, serumet! Åh, oh, vad kul! Det är den här jag menar att jag tycker jättemycket om. Synd att den här var så liten. Men det här är alltså Hyper Real Serumizer. Det var den här jag menar att jag har köpt om. Älskar svin mycket. Och det är massa så här goa ceramider och grejer i den. Men den är framförallt så himla fin under makeup. Synd att det var de här två som var i minestorlekar. För att de här tror jag ni kommer jättemycket tycka om. Vad var det? 19, 20 har vi här nere. Vi har 21, 20, 21, 22, 23, 24 här. Har vi öppnat till nästa, andra sidan? Ja, det har vi. Då tar vi 20 här då. Läppstift igen. Lusterglass tror jag, för den är glansig. Jajamän. Lusterglass i syrup, den här har jag. Det här är en kall, jättefin. Den här är så fin över sår. Alltså det är en jävla match made in heaven. Alltså till i, om ni inte vill köpa kalendern, vill köpa bra grejer från Mac, köp de här två ihop. Ni kommer älska dem ihop hela vintern och hösten. De är så himla fina ihop. Jag har den här, har jag sedan innan. Så, så fin. I love it for us. Jag är glad, den här kalendern är bra. Om du tycker att den är värd 3000 kronor eller inte, det kan bara du svara på. Också en med rundad kork. Det kan bara du välja. Men jag kan säga att jag tycker jättemycket om den hittills. Vi har fått World också! Det är lip liner i World. Den här är brunare.
en sore, men den är inte brun, förstår ni? Den är brunrosa, någonting som jag skulle kalla, nej, Whirl är en fan ett fenomen. Sore Whirl, alltså du vet, det här, jag vet inte, jag kan inte ens tänka mig hur många lip liners i de här färgerna MAC har släppt. Alltså det måste vara miljoner genom åren. De är så bra och de är så himla fina. Jättekul kombination tycker jag. Kommer passa jättebra ihop med den där första lastreglaset vi fick. Okej. 22. Också penna av något slag. Oh, en till Color Excess i Ritzed och Blitzed. Och det är en sån här, ni vet, lite champagne. Oj, vad fin champagne, ljusguld champagne. Tjush. Okej, de här ska jag lätt testa. Jag vill jättegärna veta, jag tror att de här är vatten täta eller vattenfasta. Och det gillar jag verkligen nu på vintern när det blir så jävla fuktigt och regnigt och skit för att vi bor i Sverige liksom. Superfin. 23. Vi har ett till läpp någonting. I think, jajamän. Och det här är Powder Kiss, ja. Åh, oh, vi har fått Teddy 2.1 i Powder Kissen. Den här är fin på World kan jag säga. Powder Kissen är deras väldigt, väldigt matta formula. Jättefin formula. Jag har aldrig testat Teddy 2. Men den är, Teddy original är ju dödlig. Men Teddy 2 ska tydligen vara lite ljusare, lite poppigare. Ska absolut spara och testa. Jag älskar läppprodukterna från MAC. Och gör man det så kommer man ju fucking älska den här kalendern. Och nu ska vi se vad som är lucka 24. Ni vet min regel. Vad som avgör, det är en helt egen poängsystem i mitt huvud. Men sista luckan i den kalendern ska fan alltid vara bäst. Och någonting säger mig att den inte kommer vara det. För det är en liten ögonskugga. Åh! Det är Powder Kiss i My Tweedy. Okej, så fin färg. Det ska vi inte ta ifrån dem. De här var så bra kombinerade. De har inte alltid varit det, ska jag säga. Personligen hade jag hellre haft de här två som jag håller upp här. Och en effektskugga, ni vet, som man gör, kan göra, alltså du vet, en utav deras som vet, bang, bang, glitter, wow, skimmer. Men så fina, jag har faktiskt inte testat de här powder matte skuggorna tror jag. Jag tror faktiskt inte det. Och där hörni, wow, så har vi öppnat adventskalendern ifrån MAC. Och jag får äta mitt ord lite. För att vi har inte många minisar i den här. Det är enormt mycket fullstorlekar. Och jag är faktiskt jätteglad att jag köpte den här nu. Den är också jättefin. Det här är en sån här kalender som jag själv skulle säga. Om du inte är en läppstiftsfantast. Så skulle du kunna köpa den här tillsammans med en vän. Eller dina syskon. Eller mamma. Eller pappa för den delen. Och dela emellan. Förstår du? Man delar lite läppprodukterna. Och sen så har man en annan också som man delar på. Så får man liksom lite av varje. För det är ett otroligt bra värde. Om man tänker på hur många fullstorlekar det faktiskt är i den här kalendern. Så nu är jag jätteglad helt plötsligt att jag köpte den här, måste jag säga. Tack så jättemycket för att ni tittade. Jag glöm inte bort att lämna era tankar här nedanför. Jag vill jättegärna höra dem här nedanför. Och sen så hoppas jag förhoppningsvis att du stannar. Glöm inte bort att trycka på prenumerationsknappen. Och sen så syns vi i min nästa kalendervideo. Okej? Okay?